hjärnan utvecklas argumentet. Alltså vi människor är kanske, sett i vår storlek i alla fall, det mest finmotoriska djuret. Det här pillet som gör oss unika i djurriket. Och Carl Malmsten, en berömd svensk möbeldesigner och snickare, han sa att den hand som arbetar skapar en hjärna som tänker. Och det hade han väldigt rätt i. Det visar också forskning om lärande och om tänkande, kognition som det heter. Att det är just det här samspelet, signalerna från våra händer och fingrar, alla våra sinnen, men kanske mest från våra fingrar när vi pillar, och hjärnan, signalen skickas fram och tillbaka. Feedback, återkoppling hela tiden, det utvecklar vårt lärande väldigt mycket. Och det finns ju inget annat kanske skolämnen som arbetar med det här på samma sätt som slöjden gör. Faktiskt. För när du tittar på en träbit och så ser du framför dig hur den här träbiten ska bli till exempel en slev, då är det nästan som att du ser lite in i framtiden. Du kan planera och fantisera fram någonting som inte finns än. Det är nästan som trolleri. Vi har ju många nära släktingar, så här bonoboer och schimpanser, som använder pinnar för att fiska upp termiter och som kan till och med lära sig använda spjut. Och det finns vissa fågelarter, till exempel kråkor, som kan tillverka liksom krokar, verkligen typ smida en krok för att fiska upp saker på komplicerade sätt. De är extremt smarta. Men det finns inget annat djur som kan göra på det sättet vi gör det på. Och det gör oss unika. I just slöjden så använder vi alla sinnen samtidigt. Hörsel, känsel, balans, lukt, syn. Vi känner av värme, vi känner av kyla, vi känner av tryck. Vi använder alla sinnen samtidigt när vi slöjdar. Och det utvecklar hjärnan enormt mycket. Hjärnkirurger, klocktillverkare och reparatörer. Jag kan inte sitta här och namedroppa hur många yrken som helst. Där finmotorik och hand och tanke är jätteviktiga. Och det här jobbar vi med i slöjden. Det är en av de orsakerna som gör slöjden enormt viktig. Kul hopp!